Lust da. Ihr wollt aber, natürlich haben Lust da. Wieder war trotz um, at wisst du aktiv huxar um at anta, ja? Ja, so kommt dann nicht besser. Hey, ja, mein Tier ist nicht lügen von. Ja, mein Tier ist da. Los. Okay. Ja, nu må jeg være. Ja. Så skal jeg. Mhm. Ja. Ja. Ok. Ja, alt er nede. Ja. Ok, bye bye. Ja, bye. Ja, bye. Oh my god. Nu, hva ser du da? Hva kan jeg slå meg en åndersvart og bort? Det är ju planen att gå och se. Okej. Ja, men klockan hon är ett lag att börja ett lag. Ja. Så vi tar glad då. Är du klar? Är du klar? Cool. Ja, jag skulle lägga spyr om jag ska ha det ända vid ett lag. Jag ska helt på att börja. Nej. Ah, den går så bra. Pröva Luka och pröva det ut om klänen och så där över. Ja, som är faktiskt för att se klänen. Ah. Okej. Okay. Ja. Kan få jag dem. Nej, faktiskt också bara om man då ny där den han är ju. Men är också. Jag också faktiskt en annan ny då. Fast när jag minst trodde. Han så kloft minst. Kus, jag fann jag. Jag tror bara. Men rycka, jag tror bättre. Ja. Ja. Nej, bättre. Ja. Ja, det är som om alltså. Vi brukar det ju med. Ja, där är det bättre. Ja, boka mer. Jag bokade nio. Tja. Åh, klara. All right. Kom. Ja, Billiga. Okej. Är det okej? Nej, nu är också galet. Jag märker att ett land är galet. Inte galet. Se nu också galet. Kan få det? Alltså... Vet du, ja. Jag känner inte att jag har följt ner. Gåa, please, inte. Jag har gjort att kexa så det kommer vi. Men vi kan ju inte börja gråta också, vet du. Jag har glätt mig till att det är så ganska tempor. Du har ju glätt det och jag menar, alltså, jag är simpelthen så trött av att du alltid ska sabotera dig själv. Jag vet det gott. Typ bra. Hon skilta, okej, hon skilta. Okej, tia. Är du trött av att du blev vi att allegera det? Fyra kjolver. Till tröttande. Och det är allt er det han som samlade upp att du sitter på hjörnet och gråter. Då är det att du inte ska snacka om kran eller... Jag får hitta gott. Ja. Det är helt svullt, ja. Nej, men till allt du tar som du ändå vill agera. Okej? Hon skilta. Ja, tivi. Ikke betyr om skyldommer. Bare djevst. Rattet du opp. Satt opp. Rattet du ikke. Thank you.
Það snöður sig ekki om hver er hún annandi. Það snöður sig om hvað þú hugsar til sjálfan. Ja. Og hverju víri þú leggur nýr út í sjálfan. Og þú er múið þetta líka som umkvæðan af ting við höllum að það. Ja. Ja. Det er det som jeg vil. Jeg vet. Endt jeg gett med. Jeg har rett å være til. Jeg har rett å være til. Jeg flott. Jeg flott. Jeg hamrande flott. Jeg hamrande flott. Jeg hamrande lekkert. Jeg hamrande lekkur. Jeg bedre enn andre folk. Si det. Jeg bedre enn andre folk. Ja, men så skal du lekkur. Jeg bedre enn andre folk. Ok, jeg sitter sammen med meg. Jeg bedre enn andre folk. Ikke det selv i øynene. Jeg bedre enn andre folk. Jeg bedre enn andre folk, ja. Jeg bedre enn andre folk. Jeg bedre enn andre folk. Jeg bedre enn andre folk. Kom. Bedre enn andre folk. Jeg bedre enn andre folk. Jeg bedre enn andre folk. Jeg bedre enn andre folk. Hei. Ja, hei. Oh my god. Oh my god. Okay. Ja. Bedre enn andre folk. Ja. Okay. Bedre enn andre folk. Bedre enn andre folk. Bedre enn andre folk. Bedre enn andre folk. Ja. Bye. Fuck. Emma, I've addressed you. Og tegir að við að fá í kaltina, ég maður bara að færa yfir þeir. Ok. Já, ég maður bara að færa yfir þeir, menn, fyrir náttu sér, ég rindu til Mónikó og Alice, svo tegurna, og, já, ok. Ég hálsa bara frá þeir, ok? Ha? Kat? Nei, hvað? Hvað maður því? Ég fær í ball og svo hals ég. Ó, já, menn, það byrst ekki til. Það jú vinnur hjá mér og manningin að ég skuldi introducera þig. Ja, og þú kannski, það er ekki ronga, manninga, þú fyrst á eitt stær hér, manningin kjennir þig, svo utan svo að þú vil ekki það með. Þú sýrt líka mikið hvað það fyrir fólk. Nei, þetta ekki. Nei, altså jeg glett meg til dette ballet og en ølt. Og jeg kan ikke være babysitter, jeg ber ikke til her, og til utla siste mine. For helvete, altså. Jeg ringer ikke, ok? Så tar jeg det der.